Vi vill inte bli gamla som äldreomsorgen ser ut idag, säger ett antal debattörer, bland annat Göran Greider. Om 2 veckor ungefär så är det en äldre riksdag i Stockholm. Man kommer för kanske 1000 gånger att höra ungefär samma föredrag kanske och samma debatter. Frågan är, vad blir resultatet? Blir det något resultat? En av de som kan svara på det är säkert professor Gunnar Akner, som är en ledande specialist på äldrevårdsfrågor i Sverige. Och vi har sån tur så att han sitter i studion här idag. Har Sverige de duktiga och kraftfulla politiker som äldrevården skulle behöva? Det är tveksamt. Med hänsyn till hur det ser ut i Sverige idag i äldresektorn så undrar man verkligen det. Saknas insikter i det politiska läget? Ja, det kunskaper? Tror jag. I hög grad. Ja. Så att en hälsominister som Maria Larsson har inte riktigt begripet vad det är fråga om? Jag har träffat Maria Larsson. Hon har stora ambitioner. Hon vill väl. Men det har hänt väldigt lite sedan hon blev minister. Det går att göra mer av äldrevårdsfrågan än vad man just nu gör i Sverige. Och det hände väldigt lite under tidigare regimer i Sverige tydligen också. Ja. Ingen politiker har hittat de lösningar som du skulle finna tillfredsställande. Nej, äldrevårdens organisation och hela uppläggning är egentligen på många sätt motverkar sitt syfte. Ska vi titta på ett exempel som du brukar berätta om, en 82-årig kvinna som har råkat mycket illa ut. Mm. Hon har 23 olika symptom. Hon har utsatts för 11 olika behandlingsmetoder och behandlingarna pågår fortfarande. Mm. 41 delkomponenter i de här behandlingarna. Mm. Hon har haft kontakt under ett år med 7 olika yrkesgrupper och 55 olika enskilda vårdgivare. Ja. Hennes symptom är bland annat nervositet, trötthet, smärta, illamående, glappande tandprotes, urininkontinens, dålig syn och hörselbalansproblem. Hon vill helt enkelt sluta leva. Mm. Det förefaller vara en förfärande situation. Många äldre har många samtidiga symptom. Det är bara det att i dagens svenska sjukvård så är det väldigt sällan vi efterfrågar patientens egen samlade uppfattning om sitt hälsotillstånd, symptomlistan. Och det här är alltså en ganska typisk bild. Det är mängder av människor i Sverige som drabbade ungefär på det här sättet. Ja, det. Och vad är det en sån människa behöver vid sidan av alla medicinerna? Frisk luft, stimulerande korsord, bättre mat? Det är många saker. Men ur vårdsynpunkt så menar jag att det enskilt viktigaste är ju att försöka få ett grepp om patientens hälsotillstånd. Det samlade hälsotillståndet och förloppet, hur det har utvecklats över tid. Och man har alltså ett antal fall, menar du, där man saknar ett grepp över patientens problem och utveckling över tid? Ja, det är snarast legio. Jag skulle påstå att det gäller de allra flesta äldre personer. De allra flesta lider av detta. Ja. Och det beror på alltså att organisationen är så splittrad och fragmenterad att den där bilden, den där helhetsbilden och framförallt utvecklingen över tiden, den är kolossalt svår att få grepp om. Jag tror att alla läkare skulle hålla med om att det är en process i varje enskilt fall att på något sätt veckla ut den. Tänk att politikerna inte upptäcker detta. Kan det sammanhänga med att de flesta av dem är kunder på Sofiahemmet så de går i en gräddfil? Ja, jag hoppas att det inte är så. Jag vet inte om Sofiahemmets dokumentation och hälsoanalys skulle vara bättre än i den vanliga vården. Jag har inga uppgifter om det. Men jag vill ju tro att de läser de rapporter som statens egna organ tar fram. Länsstyrelserna, Socialstyrelsen, SKL och så vidare. Och kritiken som kommer från dig till exempel, Socialstyrelsen och många andra. Ska vi titta på den kritiska listan som ger en sammanfattning, tror jag, av vad Socialstyrelsen och Länsstyrelsen har sagt, vad du har sagt och några andra experter och debattörer. Mm. Den hårda kritiken är alltså så att behandlingsplaner saknas. Mm. Det är så att dålig undervisning av läkarstuderande, dålig dokumentation,
Organisationen passar inte äldre med flera sjukdomar. Läkemedelsbehandlingen är inte, och nu kommer, ändamålsenlig, evidensbaserad, effektiv och säker. Och det saknas ett strategiskt grepp om äldrevården. Ja. Ja, behandlingsplaner saknas, en elementär sak. Ja, med behandlingsplan menar jag en sammanställning av hela behandlingsprogrammet. Ofta gör man tankefelet, tycker jag, att man tror att behandling är bara läkemedel. Jag menar att det är lika viktigt att lyfta fram nutrition, fysisk aktivitet och fysisk träning, hjälpmedel, sårvård och många andra saker som pågår. Och det bör ses som en programhandling där alla komponenter måste understödja varandra. Sådana program eller behandlingsplaner finns nästan aldrig utformade så att patienten och vårdgivarna ser samma samlade eller integrerade behandlingsprogram. Och läkemedelsbehandlingen, den verkar katastrofalt dålig om man ska döma av den här kritiken. Ja. Inte ändamålsenlig, inte säker, inte effektiv, inte evidensbaserad. Detta är Socialstyrelsens ord i en lägesrapport om primärvården förra året. Och då kan man undra hur det kan bli så illa. För att läkemedelsbehandling är ju ingenting annat än en spegel av det kliniska problemet. Eller hur? Och patientens hälsosituation. Så man kan ju aldrig kvalitetssäkra en läkemedelsbehandling för sig själv. Så det måste ju alltid i detalj kopplas till patientens samlade hälsotillstånd och övrig handläggning. Men om man tar det här som ett index så är det ju väldigt kraftig kritik som tillsynsmyndigheten riktar mot kvaliteten i äldrevården. Och jag delar uppfattningen. Det förefaller vara en mördande kritik. Om behandlingen inte är säker, inte effektiv, man kan inte överblicka konsekvenserna av den. Den ena handen vet inte vad den andra har givit. Är det så? Det är så illa. Några grundläggande problem är att det saknas behandlingsforskning i hög utsträckning för patienter 75 år och äldre. Så behandlingen vilar på studier på yngre människor och så tillämpas resultaten på äldre. Det andra stora problemet är ju dokumentationen, som ju inte alls är utformad för handläggning av äldre med komplexa hälsoproblem. Är det lika illa ställt i andra länder, jämförbara länder? Det finns ingen studie, mig veterligen, där man har på något standardiserat sätt jämfört. Det jag har sett personligen vid besök och på kongresser och sådär, när jag har talat med kollegor, är att det är lika illa. Sverige har ju den stora fördelen att journalerna är maskinskrivna på de flesta håll. I andra länder är de ofta handskrivna. Med allt vad det innebär om ytterligare försvåra ett från början svårt jobb. Men jag tror att situationen är i stort sett lika. Inget land har löst frågan om överblick över problem och åtgärder. Det förefaller vara en deprimerande arbetssituation som du befinner dig i. Ja, varje enskild patient är ju en fantastisk utmaning. Och jag älskar ju mitt jobb. Det är bara det att när man tittar på det med forskarens ögon eller med systemögonen på, så blir man beklämd. Om man läser statens egna utredningar så har de samma uppfattning. Så att det som håller oss igång och som gör att läkare och vårdpersonal är engagerade är ju att varje enskilt möte är så givande och berikande. Där man gör så gott man kan. Och det vill jag verkligen betona, att läkare och vårdpersonal gör så gott de kan vid det här kontakttillfället på en vårdcentral eller under ett slutenvårdstillfälle. Kruxet är att de inte hänger ihop som en vårdprocess över tid. Och en sån fullständigt elementär sak som dokumentationen, att den inte fungerar. Man har lite maskinskrivna papper men ingen möjlighet att se vad som har hänt patienten. Tänk på ordet journal. Det kommer ju av franska ordet jour som betyder dag, alltså dagbok. Så att journalen är en slags dagbok där man skriver i kronologisk ordning vad som händer, vad som görs. Och det blandas bedömningar och labbsvar och recept och en massa olika saker. Men den samlade bilden, extraktet så att säga, är väldigt svårt att komma åt. Framförallt förloppet av olika tillstånd som jag såg förut. Så du sitter inte sällan i den situationen att du har en patient framför dig. Du vet egentligen inte vad den rätta behandlingen är beroende på att du saknar kunskap. Du saknar överblick över den patientens situation. Ja, sannoliken. Och det finns ju många stöd för den uppfattningen. Ta till exempel när man gör läkemedelsgenomgångar. Det har kommit in ett sådant system i vårt land, tyvärr vill jag påstå, att man har sett sig föranlåten att göra en slags extern revision av just läkemedelsbehandlingen. Därför att det är sån oklar polyfarmaci, som det heter, när man behandlas med många samtidiga läkemedel.
Och vid sådana här läkemedelsgenomgångar så är det ju notoriskt att det är svårt att veta vad är indikationerna, vad är skälen för de olika behandlingarna och hur har effekten av åtgärderna varit över tid. Men jag inbillade mig, kanske lite för optimistiskt, att de ledande politiker som du talar med ganska ofta genom åren skulle bryta samman i förtvivlan när de ställs inför den här analysen och att de skulle agera nästa dag. Men uppenbarligen är det inte fallet. Nej, och trots vill jag lägga till, dels alla dessa offentliga utredningar som under en 15-årsperiod som jag kan överblicka i detalj entydigt pekar på samma sak. Och för det andra att många har ju egna närstående och har upplevt på nära håll att vården inte hänger samman, att den här förloppsutvecklingen inte är, det finns inte tillgänglig. Trots egna upplevelser och trots en massiv offentlig rapportering om missförhållanden från framförallt Socialstyrelsen och landstingsrevisorer, så verkar det ändå inte som att man inser att det här är en serie system och systematiska fel i vårdens konstruktion. Men vad säger hälsoministern konkret när du drar den här sorgliga visan för henne? Vad säger hon? Ja, jag har framfört det flera gånger. Hon lyssnar tålmodigt och intresserat, vill jag påstå också. Men sen så har det inte hänt så mycket mer. Jag kan inte förklara det. Tålamod och visst intresse, det är vad ledande politiker kan prestera. Men det saknas ju kanske inte pengar. Vad är det, 162 miljarder eller vad är det som? Ja, enligt Socialstyrelsen kostade vården av 65 år och äldre ungefär 1,5 miljoner människor år 2005 161, för att vara noga, miljarder kronor. En enorm summa pengar. Man kan kanske alltså inte säga att problemen här beror på en resursbrist. Brist på pengar. Det där är en svår fråga att svara kort på, men jag tror inte det. Min personliga, min gissning är att pengar finns i överflöd. Det finns mycket starka skäl att tro att det är stora förluster, effektivitetsförluster, låg verkningsgrad på många håll. Det finns många tecken. Vi kan ta läkemedelsbiverkningar som ett av en mängd olika indikationer på det. Du har ju lagt fram idén att man ska utveckla speciella, ska jag kalla det, företag som i självständig form ska lösa det här problemet eller hjälpa till att lösa det, någon slags utvecklingscentraler. Ja, inte företag kanske, utan jag tänker mig att vi måste få till stånd en utvecklingsverksamhet inom äldresektorn. Idag är vården av äldre organiserad på helt och hållet politiska premisser, vill jag påstå. Och det är ett stort problem. Vår verksamhet ska vara baserad på evidens, alltså vetenskap, och beprövad erfarenhet. Det står i läkarinstruktionen, det står i hälso- och sjukvårdslagen. Men vårdens organisation och dess förutsättningar